Nu är klockan 5. Vi kommer ju klipp hela natten tror jag. Kanske gör. Eller vi kanske gör det hela natten. Ja. What's up? Vad fan? Jag vill energidricka. Nu. Jag vill ha bärs. Vi fick faktiskt en tittare efter 8 minuter. Nu har vi 5 tittare. Efter 5 minuter. Okej. Vad ska vi prata om idag då? Sport. Det var sporten för idag. En liten prutt. Okej. Det var också sporten för idag. Ja, den. Gotta fucking kill you. Nu får ni se när Ove ligger och snuttar med sin fina nalletäcke. Kan vi visa? Ta det. Prata lite. Alltså, vad är det för fel på den här fucking idioten? Ska jag sätta på lite Acon Bacon? Det är något bättre än en liten kille som ligger i en liten björnskalle. Fan, titta här. Jävla snuskunge. Nej, nu byter vi. Här var det en sexigare tjej. Det är riktig tjej. Det är riktigt sexig. Ska bara sömma in lite, mannen. Kolla. Min tjej. Ser ni? Min tjej. Panne, äken. Ser du? Sex bitch. Okej, jag menar inte det, men hon är min älskade. Okej, ska sätta på lite Acon Bacon. Den bästa av hans låtar. Det blir breakdance. Okej, bättre då. Bring it down, bring it down. Okej, ännu bättre. Nu får vi ta och ge oss. Ännu bättre. Liksom 50 cent. Cent mannen. Vet.
Nu återvänder till din roliga Kevin. Okej, då återvänder vi till OS. Så nu är han vanlig. What's up? Okej, nu återvänder vi till. Förlåt. Och kolla, jag ska köra lite magen. Kan du inte magdans? Ja. Det går. Jag har gjort det. Jag har gått på det. Vad har du mag? Sexy. Kolla, vi har en bild på. Stänger vi av. Eller ses om typ Hallå, inte stänga av nu för fan. Men vi ska ses om en timme. Va? Vi ska ses om en timme. Är du dum eller? Vi ses om 5 minuter. Måste bara ge en äkta bögkyss. Lite hångel. Hej då. Hej då. Den här videon är för lång nu, Kevin.